And now to a major moment. Edvard Munch, The Scream, from 1895. Here he is. Sju personer bjöd på Edvard Munchs målning Skriet vid auktionen på Sotheby's i New York. Och efter 12 minuter var det bara en budgivare kvar. Is he out? Sure, sure. At $107 million then. It is not yours. It's Charlie's bid at 107. Anybody else? At $107 million then. Patty? No? At $107 million, it is Charlie's bid against you, Stefan. I shall sell it then for the historic sum at $107 million. Hammer? Sold. Vem som köpte tavlan är inte känt, men den personen fick betala 800 miljoner kronor för den numera dyraste tavlan som någonsin sålts på en auktion.